Hej och välkomna till episod nummer 6, tror jag. Jo, men det borde det väl vara. Nu blev jag förundrande här. Men jo, men det är väl 6, för det är väl Dungeon 6 vi ska till. Hur som helst. Vi går dit på en gång, för det finns inte så mycket att göra här uppe. Nej, exakt. Jag har bara en potion, så vi får se hur det går. Men det bör väl gå bra. Jag hoppas jag klarar att gå in dit med fullt liv. Jäkla stenar. Jag tror det är ner här. Oh, vad borde det vara? Det borde det vara! Jo då, jag är på rätt väg. En skärm mot vänster. Och sen en skärm upp, tror jag. Ja, just det. Ska vi se. Oh, yes. Bra. Jag blev inte skadad. Jo, här är det. Och det är bara att gå in här. Och det här templet hade jag jättesvårt för. För det finns fiender som är jävligt svåra här, tycker jag. Särskilt de blåa spökena. Nu har vi kommit till de gula spökena, som ni kanske såg precis. Och de är halvsvåra sådär, men de blåa spökena är från helvetet, mina damer och herrar. Lyser upp här först. Oh, jävlar. De är jobbiga, de här. Oh, shit. De blåa är ungefär likadana, fast de kan gå runt själva utan att behöva teleportera sig. De här kan man ändå akta sig för, liksom. De andra bara går på en. Och den här gubben säger nu att vi ska... alltså, det där är ett tips på hur man dödar bossen. Och han säger att vi ska sikta på dess öga. Och faktiskt så ska vi det. För att vi ska skjuta en pil i dens öga. Och den kommer dö på en pil. Men nu avslöjar jag för mycket. Vi kommer dit snart. Hoppas jag. Jag kollade faktiskt en tutorial innan, så att jag inte ska suga allt för mycket. För ni kommer ihåg hur det blev i förra templet. Det tog ju rätt lång tid. Men jag tror det kommer gå okej. Det här templet är rätt svårt. På grund av de där spökena som jag sa. Eller som jag pratade om. Här har vi kompassen, vilket kan vara bra att ha. Och vi byter till boomerangen här. Det är mycket enklare. Oh, hej! Hej! Fan, här brukade jag förlora jättemycket liv. Och jag förlorade typ lite liv nu, tror jag också. Vilket inte var så jättebra. Här ska vi bara springa. Rakt igenom fällorna. Och här, det här är ett jävulskt jävla rum. Och nu tar han väl också min sköld. Ja, det gjorde han. Shit, saltfläsk. Oh my god. Okej, pilbåge. Kan vara bra. Oh shit. Shit, pomfrit sa jag, kanske inte rätt. Dö, snälla. Oh jävlar, jag dog. Oh my god. Oh my god. Ja, det var ju mindre bra. Ja, det här templet kommer gå sådär. Oh! Hjärta! Som sagt, jag hade jävligt svårt för det här templet. Men det ska gå vägen. Det är rätt inställning, Filip. Skit i den där sista blåben, jag hatar er. Oh shit. Här förlorar jag så mycket liv. På grund av de här eldbollarna som... statyerna skjuter. Varför skjuter statyer eldbollar? Det är ju jätteologiskt. Åh! Skada 1,5 hjärta där bara. Bara. Nu. Okej. Nu ska vi se. Shit! Da bitch. Oh shit, pomfrit. Da. Tack. Da. Oh yeah! Oh yeah! So good, I'm so good. Får in lite slog, okej.
Den där bollen gör ju så att jag inte kan använda mitt svärd för en liten stund, vilket är jobbigt. Dö. Ja, men... Okej, jag klipper här så att ni inte behöver se hur mycket jag failar igen. Äntligen! Oh. Men som synd är, och nu kommer jag till ett till sånt rum, fy fan. Men som synd är så har jag slösat bort min potion här. Och det där som ni såg var jättesvårt för mig, så jag kommer att lägga en save state här. Ja, save state app 6. Ja, vi lägger den på skrivbordet istället. Så att jag slipper börja om hela tiden. Okej, shit! Okej, jag kommer fan dö här igen, tror jag. Oh shit, vad svårt det här är! Kolla, kolla! Kolla! Ja, där dog jag. Så nu kör jag om från mitt save state. Load state. Save state. Ah! Shit. Okej, okej. Det är ingen fara nu. Nu är de blåa borta i alla fall. Så det är skönt. Oh! Yes! Nu går vi vidare. Lägger vi en till save state ifall att nu är vi hos en miniboss som egentligen inte är så svår. Jag tycker fan de där blåa är svårare. Vi kör en save state app 6 på den här också. Okej. Nu kör vi. Dö innan jag dör. Snälla, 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 snälla. Och så fick jag inget hjärta ens. Vad fan är det här? Åh, fy fan. Det här går ju fett dåligt. Och det värsta är att jag vet att det kommer komma svårare saker sen i det här templet. Eller i alla fall lika svåra. Fan. Jag kan inte ens använda mitt svärd. Fan. Lugnt nu. Suck, säger jag bara. Jag kommer ännu mer sådär. Jag har ett halvt liv och ska möta sådana här igen. Ja, ni vet ju själva hur det kommer gå. Jag kommer dö. Jag vågar inte gå ut. Jag vågar inte gå ut på riktigt. Jag orkar inte börja om igen. Jag ska försöka klara draken då med och få mer liv i behåll. Där dödar vi henne i alla fall. Jag kanske kan göra så här och döda dem och slå dem så här. Oh shit, oh shit. Ja, men okej. Ja, det gick jättebra. Vi går tillbaks till min state. Sådär, sådär. Så försöker vi döda draken. Okej, okej, okej. Nej, liten pil igen. Jag fick inte slåss på den här. Ska jag göra livet nu? Jo, det ska jag visst göra, för jag måste ha kartan. Okej. Åh, kom igen. Okej, karta. Okej, dödar vi igen. Va? Ja, men va? Continue. Nej, vänta, vi ska göra såhär. Log state. Nej, vänta. Save state. Såhär. Jag måste vara försiktig. Okej, jag förlorar ett halvt liv. Okej, jag fick ett halvt till i mål. Nu försöker jag att inte skada så mycket här. Jag tar så mycket skada här. Alltså, börja med att jag fryser fast.
Jag har den här episoden så här lugnet. Det är bara att jag klantar mig. Eller att det är svårt. Alltså, det är svårt. Okej. Så där, i kartan. Så hoppas vi på att detta går vägen. Det är hjärtat. Push. Okej. Han kommer lyckas med ner och skadar. Förstår inte. Kukura. Kör igen. Men jag ser att det är fall bättre än ett. Okej. Så där kommer det bli ganska skjuta de där äckliga insugningsgrejerna. Ta tag i dem. Magi och snog min sköld. Ja. Och shit! Så mycket har jag verkligen inte sugit. Sen aldrig. Under hela min period här har jag inte sugit så mycket. Och shit! Jag har väl allt på dem, jag hade bra på upptäcken. Men tyvärr så är de lättas. Shit! Vi går där, vi gör dem. Oh my god! Nej! Och så går jag rakt in i en blådåre. Hörrni ni, vi gör så här att jag avslutar nu. Och så tar jag och fixar lite potions och en ny sköld. Och fortsätter templet i nästa episod för att jag suger någon form av manligt könsorgan idag. Verkligen. Eller nu. Vi ses i episod 7. Nu ska jag gå och gråta. Hej då.